God morgon, god middag, god kväll. Välkomna till Sosse-TV och i vår egen julkalender. Nu har vi kommit till lucka 11. Och det som vi har gjort det här, det är ju Nisse som vanligt som sitter vid min sida. Och så Rolf såklart. Ja, det är inte så klart egentligen. För egentligen så ville jag att Nisse skulle sitta där ensam. Men man tycker att det var bättre att vi satt där bägge två när vi tar upp den här luckan. För det är ju så att alla som vill ha ett jobb ska kunna få ett jobb. Och det har Hillevi Engström, arbetsmarknadsministern, sagt. Men det finns ju nästan 8% arbetslöshet, eller hur ni säger? Det är många som är arbetslösa. Och vill inte de ha något jobb och väljer de att avstå från arbetsmarknadsministerns erbjudande om ett jobb. Man kan ju undra var sanningen ligger. Får en minister säga så om det inte finns något jobb att erbjuda? Nisse, vad tycker du? Jag tycker det är fruktansvärt att minister kan bräcka ut sig att alla kan få ett jobb. Och ändå har vi så mycket arbetslöshet. Finns det några jobb eller finns det inga jobb? Jag har en julklapp liggande här på bordet, Nisse. Och den här är jobb. Rösta rätt så kanske du som sitter hemma som inte har jobb får ett jobb nästa gång det är val.